Så. Nu spelar jag in lite. Och jag använder Yongnuo-linsen som jag har lagat. Jag bara provar och ser lite. Det är inte så ljust här inne. Jag har lite ljus i och för sig. Men jag vill se lite hur den presterar. En gammal kamera. Billig lins. Men så länge inte jag flyttar mig framåt och bakåt så mycket så håller den sig jävligt skarp. Men håller jag någonting framför mig här så blir det suddigt. Den kan inte fokusera om så att säga. Man får göra fokuseringen innan. Innan man börjar filma. Och den gör även ljusmätning då så att. Men det är cool. Jag tycker det är skitballt att ha en sån lens som klarar av att filma i. Jag kan inte säga mörker, men den behöver inte så jäkla mycket ljus för att det ska se ganska bra ut. Riktigt cool. Yes. Nu spelar jag in ljudet. Med i en mode som tar bort brus. Jag vet inte riktigt hur bra det blir, men datorn här borta är ju relativt högljudd. Låter som en sugare. Frågan är vad den egentligen. Ja. Om jag är tyst nu, blir det tyst då? Ja, jag kan ju lägga med lite ljud från kameran så får man höra hur det låter. Kameran har ett mycket diskantigare ljud. Men då hör man också hur det låter runt om oss här. Den här lilla micken är lite mer förutsägbar i sitt ljud. Lite dovare ljud, men funkar bättre när du är utomhus och sådana här saker. Yes. Okej, jag stänger av. Hej då.